Ja, det går också. Jag tänkte att det går här. Ja, okay. H7 får aldrig spelas. H7 får aldrig spelas. Ja. Men då, det är ett läge. Bonde står här på H6. Så. Springar i F7. Ja, nu är det vit. Ja. Och liksom, ja. F5 istället. Eller kung F5 tar du bara. Nej, då kommer H7. Ja. F5 springer i F7. Måste jag H7? F6 springer och slår H6. Just det, just det. H7. Man kan ju vänta här. Kung. Ja. Kan göra att kung F8 ännu en gång. Då är det remi kanske. Kanske man gör. Men det måste spela väldigt exakt. Kan vara remi. Uppdatera. Men H4. Det kan vara forcerad remi det där. Mm. Men han måste göra idén med patt alltid. Mm. Då ska springa till, vad sa vi till? F7 ska han, E5, F7. Det stod här va, E5, F7. Mm. Då tar det tid att komma in också. Ja. Och så höll faktiskt kungen tillbaka natt då. Ja, otroligt. Fantastiskt remi. Vacker remi. Vi får se, ska komma eller hålla på att ladda. Ja. Långsam. Nu. Ska vi ner och titta på den en gång till. Axel. Vad han nu är. Det är alltid kul när det går bra för någon svensk. Men ja, det är en bra resultat, remi, för han stod ju sämre förut. Precis. Eller hur? Så var det ju. Ja. Ja, Christiansen vann mot Schenker. Ja. Det var en bra kungshinder han hade där. Ja, ja. Och Allander mot... Ja, det här är ju... Jag förstår. Ja, vänta. Ja, det är ju remi. För löparen kommer ju aldrig... Kommer aldrig ner här. Och med kungen här... Ja, det, kungen... Ja, vänta. Löparen på E4. Nu ska vi säga svart strag. Då gör vi först... Löpare F5. Nej, då kommer löpare G8. Och så står han bara där och väntar med kung E3. Den får han, ja, aldrig få bort den. Ja, just det. Om vi gör kungen hit till exempel. Då ska jag göra den. Han gör den, ja. Löpare F3. Och så kung E3. Ja. Kung löpare E4. Löpare E6 eller F7. Han bara står där. Så får man komma runt här på något sätt. Nej, du får vara försiktig med kung hit och hit. Slå där. Jag hoppades. Ja. Nej, det går inte. Nej. Alla remi kommer det bli. Det är remi. Mm. Okej, vi hoppar uppåt här. Ska vi se, kommer tigern vann. Var är... Nu ska vi se, här är vi. Han gjorde springare E5. Han gjorde H4 och så slog han kung H5, kung B4 och han gjorde springare E5. Ja. Det visar lite klass här på slutet. Ja. Slag. Och så, ja, här är frågan, det kanske finns bättre här. F4 och nu enbart springare F7. Men vad händer om man går med på en gång? Springar F7. Varför var det? Kungen upp. Kungen upp. Kungen tillbaks. Kungen upp. Springan. Vad är det med F-bonden då? Vad går med F-bonden här? F-bonden går. Ett tempo efter. Nej, om man går hit. Kung hit. F7. Slag. Men det vinner va? Slag. Kungen hit. Nej, kungen hit. Det vinner. Kung E5. Kung G6. Ja, kung. Och så H4. Vinst. Ja, kan det på håret hela tiden här. Ja, fantastiskt.
Ja, det hittar Ornstein säkert det här. Det är jag övertygad om. Vi bara säger springaren. Och så sa vi F5. Kungen går F6. Nej, vänta, kung D7. Nej, var det så här? Ja. Nej, men då kommer kung E7 naturligtvis. Och sen schack på F5 och H6. Nej, så vänta, här tar man ju springaren. Här tar man ju bonden. Ja. Ja, just, nej, var det inte ett tempo efter där? Jag vet inte. Jag kan förluras på ett tempo. Jag tror inte det. Nej, i så fall så. Kung. Så här står F4 är gjort. Ja, springare F7. Det är enkelt. Det är rätt drag. Ja, springare F7. Mm. Det ska komma. Jag tycker jag har tryckt på den här knappen. Man kan få kungen till F6. Så G4 är för mest. Du vill gå om. Så här. Jaha, ja, det kan. Jag vet inte om det får man ner de två dörrarna om man går. Ja, kungen till E6. Ja, men då gör man springer H6. Sen tror jag man hinner slå här och gå ner. Ja. Kung G4, kung B4, kung F4, kung H6. Okej, kung dit. Nej, det gjorde man inte. Jag hoppades att man skulle hinna, men jag ser nu att man inte gör det. Nej, men man gör med springaren här. Så. Ja, gå. Så. Nu ska vi se vad. Kung C6 förmoda. Mm. Måste jag kung F6? Eller när kung kung E6. Just det, kung E6. Så, ja, det är bättre. Nej, ta tillbaks den här igen. Och den går till C5 om det är någon skillnad. Springare H6. Mm-hmm, nu tänker jag kunna D4 här nu. Ja. Just det. Easy. Draw. Ja, men det var ju, men den stod här. Men hur var det? Nej, hur stod det nu? Stod den här, kungen? Så fort du gör F5, då slår jag. Nej, det kan jag ju inte. Ja, du är det smarta att du väntar och slår till den kommer till F7. Är det det? Tror jag. Ja, jo, det är klart. Men för se. Kommer han, då kan man ju gå ner här i princip. Nej, men vi kör vidare här. Kung D4. Det var ju bra det du gjorde. Ja. Ja, det här är ju hur lätt som helst. Ja. Och sen slår man. Ja. Eller det är på ett tempo. Det är tempo. Det är det som att det är lätt. När det bara är ett tempo, då är det liksom... det är tempo. Men det kan vara så remis. Så säger man det är möjligt att det är remis det här. Snyggt spelat, Nils. Tack. Ja, det var hade bra. Du en vinst på torn C2 istället för torn A2? Torn C2 var enda draget. Ja, just det. Det är så. Jag såg inte, det enda draget. Vi såg ingen vinst. Vi såg bättre, men jag såg ingen klar vinst. Nej. Jag såg inte exakt vad jag skulle göra. Skönt för oss att höra. Ja, nej, jag såg inte. Jo, men det stämmer nog, för torn C2, det var många gånger enda draget och ställa tornet där för honom. Ja. Olika ställningar. Ja. Men det var inte rätt. Han tänker faktiskt här fortfarande Chattal Bashev. Han tänker efter det fyra. Vad vill jag springa i D7? Men det... Ja, vi höll ju precis med det här så då tar vi det en gång till. Vad vill du ha, Jakob? Kung G4. Kungen. Kungen och kung C5. Ja, den är helt segna. Det är kung C5. Mm. För Vilgo var i ryggen här. Ja, precis. Det men om jag kung F6 då? Kung F6 är jaha, det. Jaha, springer H6, kung G6. Ja, just det. Det är bättre. Det är ju nästan att kung D5 håller. Ja.
Nej, jag tänkte till och med draget. Och det. Nu gör han ett helt annat. Nej, springer du H8, går du av det? Det är sju. Kungen. Ja. Torrbörden handlar här. Då var det helt absurt om det fungerar. Han gjorde springa D7 istället. Ja. Och då kom kung G5. Mm. Naturligt. Och naturligtvis kung B5. Måste tillbaka. Ja. Sen är det frågan. H-bonden eller F-bonden? Eller men kung? Det är, kanske är remi helt enkelt. Det är verkligen ett sånt på gräns. I gränslandet. Om man gör H4, vad gör han då? H4, jag har en idé där. Det var jag som gjorde den. Nu måste jag kung C5, va? Kung C5. Oj. Kung C5. Och då kung... Nej, då kommer kungen till E7. Då måste jag kung G6. Om kung D6. Nej, men man kanske gör kungen hit istället. Dit gör man, kung till D5. För han måste göra kung F7. Eller hur? Eller gör du? Då går jag dit. Kung. Så är det med. H5, kung F5. Och det är med. Springar F6. Springar H5 själv. Lätt remi det här. Han håller. Ja. På... Om man har kungen F7, då har han springare H7. Enda draget. Det enda draget. Nu ser kung. Och försvararen ser bra Chat Al-Bashir där. Bra gjort. Verkligen bra gjort. Vilket av vill du göra? Kung C5. Och du kan inte gå vidare där. Jag testar. Jo, du kan du det? Jag har H6 och... Ja, jag tänkte springa kom till F6, men jag kom ju inte i tid. Jag kom ju inte i tid. Kommer kung F6, ja. Kommer bara kung G7. Där kommer kungen ut. Den kommer ut, ja, för att ha ett tempodrag där. Men det är därför den ska offras på H8, inte på H7. Nej. Men det här ställer ju vinst. Nu ser det ut att vara vinst. Faktiskt. H4 gjorde han. Ja. Är det enda partiet som är kvar eller? Har Filip Lindgren förlorat? Det är väl ändå inte möjligt. Oj. Var tog hans e-bonde vägen? Hur? Va? Hur kunde han förlora? Han gick... Nej. Vad gjorde han? Men hur kan han förlora det här? Eller? Ska man förlora det detta? Dit. Ja. Ja, så det var så han spelade. Ja, det är, han spelade på... Ja, du ser. Det är klart, nu är du förlust. Mm. Det var kanske dåligt. Nej, absolut inte. Omöjligt. Omöjligt? Ja. Det bör ju ha varit remi där. Ja, absolut. I den här ställningen. Är det så? Så här stod det. Och så gjorde han kung E3. Ska man inte hålla remi där? Men... Tornesen kanske?
torn E5 givetvis. Ska inte det hålla? Jo, det är remi på en gång. Kung F4 går man tillbaka igen bara. Om man inte har hittat. B5, då slår du. Ja. Nej, torn hit, B5, kungen hit. Men nu kan han aldrig komma bort med torn. Man ska hota nej. Den här bonden. Ja. Ja, han måste göra B6. Kungen går. Då har han torn G6. Då är det farligt igen. Nej, men det är slag. Ja, det kommer vara schack och B7. Ja, just det. Schack och B7. Ja, det får vi göra om det där. Vi höll inte det heller. Ja, men vi tar bonden där på. Visst är det remi det där. Vi tar upp där. Så. Torn E5 måste ju vara bra. Kung E3, torn E5. Ja. Nej. Torn E5. Inte kung E8. Det här var det han gjorde. Gjorde han torn E5? Nej, han gjorde... Nej, så det ska han göra förstås. Mm. Nu om B5, då slår man ju bara. Så är det direkt remi. Där måste man väl hålla? Ja, det är ju... Det är, som vad gör man då? Ja, det är direkt. Inte tramsa, liksom. Som man han tramsar nog inte. Ja. Han är inte hans... Men däremot visa att han hade dålig tid. Ja. Men det var ju ändå illa. Ja. Det skulle han inte ha förlorat. Vi får på titta här på bord. Oj. Nu har vitt bonde med. Nu? Ja, vinner man det där eller ej? Det är inte så lätt så. Hur kommer man åt B7-bonden? Det är frågan. Tornet till B6 på något sätt. Ja. Men det faller ju lite andra. Nej. Kungen måste gå. Vad går det? Torn B5. Just det. Och sen väntar man där. Ja, då får jag göra den. Jag har inget annat att göra. Ja, så. Nu ska vi se här. Om du kommer tornet C7 och kungen till... Nej, men jag står ändå med tornet på B5. Jag ska inte tillåta att jag F6 och slå så här. Så jag får vänta här på något sätt. Ja, okej, det är ja, på något sätt. Ja. Det är inte alltid så lätt. Ja, okej, vi går ner med tornet i alla fall på... Till G4 kan vi ta. Bara för att hålla, eftersom det är möjligt att försöka. Ja. Det är inte lätt att vinna detta. Du är torn E6, du är torn B5. Mm. Torn ska hela. Du måste få tornet till B6 eller ja, på något sätt. Hur gör den då? Ja, så kanske du, så kan du göra. Slag, då schackar jag. Nej. Och sen kung D5 och torn B6. Mm. Ja, då vinner du. Bra. Jag bara säger, det här är garanterad vinst eller? Jag skulle tro det. Vi kan ju titta. Schack, slag. Men schack, kanske schack. Ja, just det, schack först. Nej, men då slår han på. Då gör han kung C6 kanske. Ja, så kan du inte slå. Ja. Vi ser att... Men då är det... Error. Ja. Vi får uppdatera den. Se vad händer här. Men det är nära att han vinner vitt. Ja, då kommer han upp till delad första plats. Ja, men då är nämen om det kan vara vinst helt enkelt. Mm. Man kan komma med tornet till B6, ja. Det är det.
Att det är tre bonden mot två där. Det är skillnad om det är bara en mot inget. Då är det remilet. Ja, just det. Just det. Nu ska vi se. Så här står det nu. Aha, han spelar så. Ja. Han ville spela runt lite. Jaha. Kung D7 kom tom B5. Om man gör det här nu då? Hit, den finns väl ingen annan idé? Nej. Kung D7, torn B5. Nej, men jag har en idé. Där igen. Vi går ner med tornet hit istället. Vilket, efter detta? Ja. Jag går ner här. Eller det kan jag få med tempo kanske. Med schacken. Nej, men nu väntar jag här. Torn där. Jag visar mig. Ja just det, nu går dit och schackar jag så går jag. Nej men, vänta, du går. Om du måste gå ner till D7 så måste du vara. Ja, då måste du vara förlorad. Var det illa ute? Ja. Nej, det är förlorat, Stellan. Det måste vara förlorat. Så du vinner för vitt? Ja, det är bonde med oss, aktiv kung. Ja, alltså, det bör liksom man tänker på. När man, det är precis som man, när man börjar liksom fundera på det hela så. Ja. Allt stämmer ju. Ja, det gör det faktiskt. Vi går ner och kollar på Axel. Ja. Det står så nu. Oj, vad. Nej, hur? Hur fick han springan från? Vad var springan på? H4 var det sista vi såg, tror jag. Ja, springan är på D7. Hur får den till? Och kungen måste. Ja, så ja. Hur får den springan? Dit? Så. Ja, så ja. Ja. Så. Naturligtvis kommer han. Ja, nu blir det fel. Ja, just det. H6 springer D8. Då får han den till. Då får han den till. Ja, elegant. Ja, det är snyggt. Nu, ja, nu är det. Och det är bara kung i remi. Det är elegant. Måste springa F7. Ja. F5. Kung. F6. Och sen gör han bara kung G8. Ja, han kan ju springa H8 eller kung E7, vilket som. Han håller här. Han, det är remi. Men det är den idén. För det, ja, det, är bra. Ja, det tror jag han har spelat bort. Jag tror han hade vinst. Jag är inte säker när jag såg den här idén nu. Från. Han har gjort något fel här. Jag känner det. Ja, när den är där, då måste han komma med F5 i princip. Förhindra springa E6 här. Det stod så. Ja. Om jag börjar med den här. Nej, är det så här? Han gjorde kung F7. Ja, nej sådär. Nu kommer kung E8. Springer H7. Här var också. Ja, så fort bonden är på. Nej, du gör så. Ja. Kungen dit. Hit. Nej, dit. Nej, dit ja. Springer. Nej, ställ den här till och med. På G7. Jag går till G6. Jag går inte till G7. Aha. Jag vill inte släppa upp den dit. Ja, okej, okay. Schack. Kungen dit. Kungen hit.
så, F6, kungen dit. Och låt säga att det är svart på draget. Nu springer H7. Remi. I alla lägen. Ja. Det. Men är bonden här? Då kan man göra tempodraget på bonden. Om man inte har kung E7, då kan man ju. Ja, men här, då var det Remi i alla fall. Men, ja, jag, nej, fast det är ibland är svårt att ta. Men jag börjar se när Chantal Basse, han försvarar sig bra. Han hade, skulle det här inte vara vinst? Springande, det blev springande dit. Det här är partiet, så kom kung F6. Ja, bra. Kung D7. Ja. Skulle det här inte vara vinst? F5, ja, måste det vara. Istället för kung F7. Nej, ja, F5. Då måste kungen komma till dit. Och då gör man kung dit. Nu gör jag så, ja. Då, det, nej, H6. Jag springer i fot, just ja. Jag glömde den. Det är det vi, ja. Kung i8, kungen upp. F6. Kan man till och med ta. Ja. Nej, det är inte vinst. Då är det Remi. Nej, det här är vinst. Med perfekt spel. Nu blir jag mer och mer säker när jag ser de här trixen. Det, allt den där patten, då det är Remi. Det ska jag hemma. Men det var tack vare springare. Vad var det? Springare. Var det när kungen stod här? Springare F8, inte kung D6, utan springare F8. Det är det som är draget. Då tjänar det tempo med kungen till D7 och E8. Det är perfekt spelat. Och vad hände här? Ja, sen, vad gjorde han här? HC springare D8. Otrolig schack alltså. Om man går till G8, ja, då kommer kung E8. F8 säger vi. Springare E6. Och det var det han gjorde kung E6 på det. Ja, så, ännu bättre, ja. Ännu bättre. Det blev det så här. Ja, ännu bättre, ja. Så där. Elegant. Ja, det förtjänar han verkligen Remi. Måste jag säga. Så fint försvarsspel det. Jag är inte övertygad. Jag är inte övertygad om att det här inte skulle vara vinst på något sätt. Men det här är inte vinst nu, liksom. Nej, men tidigare. När bunden börjar gå. Precis. Ja. Kännes. Men det är ju väldigt bra försvarat. Ja. Vi får upp och titta på det avgörande partiet för hela turneringen. Ja, just det. Ja, blivit helt konstigt i liven igen. Vi får jag har ändå det här torsutspelet att jobba med. Jaha. Men vi ska kolla det i onsdagen sen. Ja. Har du inte en dator, Håkan? Ja, jag kan lägga på fram tellbasis på. Jag vet inte hur jag ska säga. Du får veta. Så här, kung C8. Ja, nu är jag. Torn B5. Just det här är fel idé. Han vill ställa tornet där och gå med kungen här kanske. Så kan det vara. Ja, okej, tornet till C7 och sen. Ja, och sen kungen går till G8 och plockar. Man kan aldrig ta G4 för att ta man. Ja, just det. Kanske är det så. Ja. Jag tror också att ibland går man lite runt också bara för att få lite tid och prova honom lite. Men vänta, han kan gå till F8. Mm.
Nej, han kommer inte runt ändå. Ja, kung G8. Kung F8. Kung D7. Om man gör kung F7 och man ses. Nej, då man tog D5. Aha, och nej, nej, då kan man för då det kung E. Ja, då är det schack. Ja, nej. Ja, så kung är dit C6 elegant vinstdrag. Avvaktschacken av, ja. Ja. Det står att han har gjort kung G8 här. Inte kung F6. För då är torn C7 är det förlust. Verkar som han gjort den. Ja, ja, torn C7. Måste. Det enda draget. Så gör du kung F8. Nej, då var det drag. Kung D8. Ja, torn A5 förstås. Vad lätt. Lätt. Men det är så. Den här typen av... Det har jag sett. Den idén. Och man kommer inte åt på. Vet du vem som jag såg idén för? Det gick inte att göra någonting. Det var Paul Keres 1973 mot Raymond Keen i Dortmund. Aha, okay. Han var bonde under hela partiet i Tornsuppel. Det var, måste jag förlåta. Men han kämpade på bästa sätt. Och Keen trodde fick upp sen så här och ytterligare någon bodde. Och Keres ställde torn så här liksom. Det gick inte att ta. Nej, han kom aldrig åt bonden. Helt otroligt alltså. Har ni kollat det? Ja, vi vill ta upp ställningen. Var det vinst? Ja, vi valde rätt ställning att börja från. Nej, tornen måste till B6 förstås. Men de pratar om onsdag nu. Ja, det var vinst tydligen. De har checkat med datorn nu, på min uppmaning. Ja, så då är det inte eget. Det var så. På min uppmaning. Så efter att bönderna slogs då? Innan F4. Efter här då. Där ja. Slag. F4 remi. Jag kanske kung G5 bara. G5, ja, det är enda drag. Ja, men det är enkelt. Det vinner ju tempo sen med F4. Och så gör de kung B5. Vad är skillnaden? Är det kung? Ja, det är man springer efter det. H4 nu? Ja. F4 fortfarande nu. Ja, så H4. Det kan stämma. Rusa. Kungen måste gå. Det vet jag inte. Sätt den på C6. Sätt den på C6. Ja. Kung C6. Kung. Kan du spela H5 eller kungen? Ja, det stämmer. Vi gör H5. Jag vill göra kung D7. Och så kommer kung F6. Kung F6. Kung F6. Ja, det är bara F6. Ja. Spring F4 schack. Kung, se vad blir det. Kung F. Kung F5 eller G5. Kung F5. Men det är tillbaka igen. Så det, F5. F5 måste du vara. Och då kan man inte slå. Det. Nej. Nej, det kan man inte stoppa sen. Nej. Skjut. Springa dit. Kung G6, enda draget, ja. Nu, det stämmer, det här stämmer. Nu vinner det. Så, då... F3. F3, ja, det stämmer också. Det ser lite ointuitivt ut. Och så kung F6. Vänta lite. Kung F6, enda draget. Kung F6. Och som slår kommer H6, samma som tidigare. Så det var vinst. Men det var tidigt. Det var många enda draget. Ja. Men han gjorde enda draget sen svart hela tiden. Ja. Det var, han höll remil sen efter F4, ja, kan man säga. Det kan jag inte... Nej. Men det var bara för att Åsa gjorde F4 istället för kung G5. Ja. Där var det. Ja.
Nej, det är min. Får... Men det här, alltså, kungen måste till D5 och tornet till B6. Annars kommer du aldrig åt bonden. Mm. Ska vi se om det går att få upp. Vi kan få upp det här. Eller om man kan helt läge där med tornet på C7 och kungen där. Få in F6 och slå med kungen senare på F6. Titta på det, Stella. Mm. Nu ska vi se, nu kommer det här. Så där. Så här verkar det stå. Ja, just det, där. Just det. Och så, just det, så där. Nu går inte det här kung F7 för C6 igen. Så jag kan hitta den partiet här bara så vi får dra av sig. Han gjorde kung F7 och då kommer se. Nej, han gjorde kung D6 schack. Varför gjorde han inte C6? Nu hade han ju C6 igen. Kungen står på D7. De är trötta så då. Bägge tittar på torn D5 schack. Men då är det kontraschack. Det var det han missade. Det här var vinner direkt väl? Ja, direkt. Slag, kung tar avdragsschack, vinner. Schack, kung C8, schack. Ja. Och sen C8. Ja. Det är direkt vinst. De är trötta. Men det får man ju inte. Kan man inte vara. Nej, det. B6 enda laget. Men det hjälper ju inte, då har vi en ganska bra. Ja. Så han gjorde kung D6, men det kanske inte ändrar någonting. Kung D6 och så kommer kungen T6 i alla fall. Det är också enkelt. Anledningen till att han missar är att han kan ha sett en annan vinst. Ja, att han har sett ett annat sätt. Men det här gick han till E8. Ja. Och så, ja men han vill till D. Ja, nu kommer kungen till E6. Eller vänta, han kan gå. Kanske även flytta tornet. Kanske torn H. Eller torn E6, E7 schackarna. Han gjorde torn H7. Ja, det är bra också. Kom torn B4. Jaha, ja. Ja. Ja, han kämpar lite. Men det här är väl färdigt, va? Han slog? Ja. Han måste väl slå på G4, gissar jag. Ska man ta på F6 då bara? Ja, han kan ju också dubbelschacka där. För jag kan aldrig... Nej, men just det, du har... Nej, du måste slå på F6, ja. Nej, är det... Nej, jag kan... Ja, det vinner kanske. Jag kan bara byta och kunna se. Ja, just det, ja. Nej, det blir bara som då. Ja. Nej, det går inte. Så det här läget måste jag ta den. Ja. Om man bonde med aktiv ställning. Ja. Måste väl vara vinst detta? Ja, det måste väl vara vinst. Och han är avskuren där nu. Och hur står det på från H-bonde? Ja. Det står i för sig så här. Men kan, så här står, så här står det. Ja. Ja. Ja, det stämmer. Men om det är banan, kan man inte ha med sig så? Men ta om det igen. Vilket? Tog alltså. F6, då schackar jag på D4. Här kan vi se C17 D5. Såja, ja. Ja visst, det måste vara slut. Det måste vara vinst. Ja. Jag kan gå över och hjälpa sätta den här borta. Ja, givetvis. Eller vunnit, ja. Men det blev inte så, utan det blev schack här. Ja. Det fattar jag inte riktigt. Så. Jaha. Vi bara ser här på den. Det vinner. Kung E6, ser du? Ja. Eller ja, kung E6, kung och slag, dit. Nej, hur blir det?
Slag, slag. Vi svinner det. Kung E7, kung G7, kung G7, kung C7, kung F. Ja, det vinner precis. Ja, ja. Så det, han har sett att det där vinner. Ja, ja, det var en snygg vinst också. Mm. För det finns inga varianter. Nej, då måste han ju ner här. Ja. Och det måste ju vara... Då är det... Total katastrof. Ja, ännu mer kört. Än det andra. Ja, ja. Ja. För den är ju livsfarlig nu. Ja. Ja, han vinner. Ja. Han fick gå tillbaka till F8. Han kunde inte sätta tornet emellan. Nej. Ja, just det. Så jag. Gosh. Men det är lika kört. Nej, det är bara att slå ändå. Han tar väl här. Så jag, ja. Ja, om man får fram F-bonden tillräckligt långt. Och i ryggen och så. Så där, ja. Kommer schack. Det blev så. Ja. Ja. Kung E6. Mm. Bakom här eller? Jag tog en C7. Vi tar den. Eller tar först, ja. Det kan man göra, ja. Ja, det finns ingen chans. För jag F5 här, men det kan man inte för att bli matt. Också. Ja, ja. Hela tiden. Ja, men det är ju, han har ju tornet på sjunde raden, aktiv ja, kung och ja, bonde med. Ja, det är klart. Alltså, det måste ju vara färdigt. Skandalen, inte det var vann. Det, inte vann. För det var en fin teknik ändå han körde. Fick fram det elegant. Det han såg en annan vinst. Alltså, han hade sin vinst om han såg ja, också. Ja, ja. Om man nu, om det här vill stämma. Och det gör det väl. Nu kan vi se, kung E6 gjorde han. Och då kom kung G8. Mm. För att inte bli matt. Ja. Den här kan man ju ta. Han kan ju göra C6 också. Ja, det är ju enklare. Ja. Det här måste ju vara... Ja. Rota schack och C7. Och nej, gör en torn dit och gör en C7. Och sen vinner torn. Rota schack. Ja, det här, vi börjar närma oss uppgivet här tror jag. Ja. Ja, det var uppgivet faktiskt nu. 1-0 står det här. Ja, ja. Då är det slut. Då blir det dubbelseger. Chongqing och Kirov. På 7 poäng. På 7 poäng, ja. Och sen ett gäng på 6,5. Jaha, ja. Däribland Nils Vandelius då. Sumits är trea, det är klart. Han är klar trea. Men vilken är fyra, må tro? Ja, vi har den här Törner. Och vi har ju polacken där. Han ja, som låg tvåa innan. Och Grandelius. Grandelius har väl en bra... Ja, han har en ganska bra särskiljning. Ja, det har han. Och den här... Var det här... Nu, Prasanna. Hur är det? Ja, jag fick bara remi. Jaha. Och Juffa förlorade ju också. Ja. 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 Tre. Fyra eller femma blir Grandelius. Ja. Ja, fyra eller femma. Han kom precis där.